Nu funkar det. Ja, men det är ju strålande. Sådana här tekniska saker. Så får du komma lite närmare. Så måste jag dricka lite vatten. Gud vad roligt det var. Vad spännande. Så mycket folk. Eller hur? Då är det så här att mamma och jag, vi har en vlogg som heter Samtal i den blå soffan. Och vi har gjort det i nu den 50:e avsnittet. Och vi har aldrig gjort det live på YouTube förut, så det var lite stressigt att få igång allting. Och då brukar jag också säga någonting på engelska när jag börjar. Därför att vi har också en engelsk publik. Så jag tänker att jag gör som jag brukar. Och sen så brukar jag prata svenska med dig. Ja. Så vi börjar då. Hi everyone and welcome to live streaming of Conversations in the Blue Sofa. Together with my mother, Gerd Göran, artist 104 years old, and Lars Lerin at Sandgrund. 68. 68 years old. And now we go back to Swedish. Okay. Mamma, nu är vi ju här som vi har pratat om så länge. Ja, det är ofattbart, men jag ser nu att ni finns här alla. Och nu har ju du, eller så här är det, i dina gömmor, i dina lager, så har det legat en hel hög av akvareller som du aldrig har visat. Varför har du aldrig visat dem? Nej, men det är så här att de här akvarellerna kommer ju till med att jag upplever så starkt det landskap jag ser och där jag bor i Sångshyttan. Så det har hjälpt att gå ut och hitta och då lägger jag undan och gör nya. Och när de kommer tänker ju inte på att jag har så många. Och så kommer Lars hem och får se det här och undrar vad är detta? Och med resultatet att jag nu får vara på Sandgrund och gå tillbaka på hela mitt liv här, mitt konstnärsliv i Sångshyttan. Ja, du har ju gått runt lite nu innan alla människor har varit där inne och verkligen försökt se alla på nära håll. Och det är ju lite som du säger att du återupplever någonting. Men innan jag ska fråga Lars någonting så vill jag fråga dig, vad är det egentligen då för skillnad på att måla akvarell och måla olja då till exempel? Ja, det är ju akvarellblocket har man rätt med sig och även den här lilla akvarellådan, men det ska vara absolut äkta färg så att den verkligen är, att färgen är stark och hjälper mig. Men vad är det för skillnad på att måla akvarell och olja? Ja, det är en liten pensel och vatten bredvid och färgerna och oljan. Då har man en del skottkärra och drar ut på oljetuber och stora dukar och en radio som var med där ute i markerna. Men skillnaden är ju att det är ett mindre format och jag kan ju snabbare få in vad jag vill och jag bor i ett sånt landskap och i början fanns med djuren som gick och betade. Ni vet hur det är med miljön, det pratar vi hela tiden om. Vi har inte kvar de markerna längre. För det fordrar att det inte är det gamla sättet med djuren som ordnar det åt oss. Det kanske händer nya saker, man vet inte. Jag kommer ihåg när du var ute i markerna och målade med den där skottkärran. Då fick man inte störa kan jag säga. Då var det som en stor aria runt där. Man smög på mamman och målade. Man hörde den där radion och så fick man inte komma nära. Jag tänkte jag ska fråga Lars någonting. Mamma pratar om att det är mer direkt. Det här med att måla akvarell. Och hur har du upplevt att möta de här akvarellerna nu när du har gått? För det är du som har hängt utställningen. Jo, men du vet, jag har ju varit i en sorts eufori när jag har hållit på och hängt de här bilderna. För att jag njuter av varenda penseldrag som hon har dragit. Liksom. Det är ju så att
hon har ju den där förmågan liksom, och det hon ser, det sätter sig ju liksom i ögat, eller vad säger jag, och sen runt, liksom direkt ifrån själen på något sätt ut på pappret. Hon har ju någonting som är så otroligt, vet du, gediget liksom, konstmamman i vårt Värmland. Konstmamman i vårt Värmland, det är du. Nej, men vad härligt det låter. Ja, jag får vara med om detta. Men du, hur var det egentligen när du lärde känna Lars en gång då? Kommer du ihåg något hur det var att möta honom när han var ung? Ja, första gången var när Lars kom med sin pappa. Då var du tonåring då. Men jag vet inte hur du hade upptäckt oss, men du kom och du tyckte om hur Niklas och jag bodde och hade det och hur vi arbetade. Du var inspirerad av oss. Och det var jätteroligt. Och sen har detta hållit i sig så mycket olika sätt vi har sett under livet, Lars. Och man har fått följa din bana har ju varit otrolig. Du är väl den mest känd i detta land, tror jag. Ja, du vet alltså det här, mamma och pappa tog mig med liksom på de här höstsalongerna här i Karlstad, och då fick jag ju se Gerd och Fränder och Erlingsson och alla de här. Och Gerd fäste jag mig så vid för att det var liksom någonting där som hennes ljus och lycka liksom i penseldragen där som jag fäste mig vid, och jag försökte liksom göra likadant när jag kom hem så att hon har ju varit en förebild för mig genom livet. Ja, det är väldigt fint att höra. Men jag tänkte jag skulle fråga dig också då. Vad är det för skillnad på akvarell och andra tekniker, tänker du? Ja, det är väl det att det är så skönt, vet du, det är bara det pigment och vatten och papper så man slipper det här med olja och terpentin och det är lite trögare sådär, men och just när man håller på med ljus och luft, väder och vind och sådär så känns det rätt så naturligt tycker jag med akvarell och så. Men Gerd handskas ju lika naturligt med olja också, så jag menar, och hon kan ju späda ut med terpentin och liksom, det är ju som lite akvarell i det också, så som hon jobbar med det. Men det var ju lättare man hann med fler bilder också med akvarellen. Ja, det var tur det. Det gick lite snabbare. Vad sa du? Ja, det gick lite snabbare. Ja, och det var väl en viss förberedelse där va? Att öva sig och se och sen kunna gå vidare, för det gällde ju liksom att ha bilder på höstsalongen sen på hösten. Ja, annars skulle det bli svårt om inte man blev invald där förstås. Ja. Är det någonting nu när man är publik och snart ska få gå in där i det mindre utställningsrummet som man kan tänka på? Ja, men man kan ju liksom bara försöka ha lika öppet sinne som Gerd har haft när hon har gjort de här målningarna. Det är liksom, hon tar liksom genaste vägen till motivet så där, och det är liksom solsken och ljus och grönska och man blir lycklig till när man ser det. Och kanske är det precis det vi behöver idag. Så som det ser ut. Kanske lite runt omkring oss. Ja. Vad härligt. Är det någonting mer du vill säga nu, mamma, innan vi ska lätta på förhänget? Jag vill säga välkommen till er alla. Och hoppas att ni tycker det blir roligt att se den här utställningen. Någonting mer du vill säga? Nej, vi får väl säga grattis Gerd och välkomna allihopa. Och sen har jag en sista sak jag vill säga, och det är att vi är ju fortfarande i dessa coronatider. Så därför försöker vi hålla mamma lite
isolerad. Hon skulle gärna vilja krama om er allihopa och titta er så här nära. Men det törs vi inte. Så hon kommer att nog sitta här nu en stund på scenen Ja, lite. det är sorgligt. Ja, det är jättesorgligt. Jag skulle vilja göra så här med alla. Ja, men vi får ju tänka så. Vi är några barn här till dig som kommer att vara lite hjälp och försöka liksom kanske göra lite kommunikationsbarriärer emellan. Men vi behöver hålla dig i alla fall. Vi gör väl så gott vi kan i alla fall och ser hur vi kan ordna det här på bästa sätt. Vi gör det. Det gör vi. Men då så. Är det dags nu? Då smäller vi till. Vi smäller till.